helt otroligt. I 14 år har vi följt våra fina bönder i deras jakt på den stora kärleken. Bara säga ordet kärlek, det gör att det pirrar ända ner i stövlarna. Det är inte klokt, titta, jag får gåshud. Och idag så ska vi träffa mjölkbonden Marcus och se hur det har gått för honom. Helt otroligt! Marcus, där är du. Tänk, du är precis lika snygg som jag minns dig. Det är som att bli helt knäsvag. Ja, kul att se dig också, Linda. Tänk, du har ju rekord i bondesökerfru i antal kärleksbrev. Men likväl så var det inte en enda utav alla 10 tjejerna som du tog till gården som du klickade med. Varför inte då? Det fanns ju 2833 tjejer kvar. Det är ju så fint och så manligt att man inte ger upp. Förlåt. Så, Marcus, vad har du haft för dig de senaste 4 åren? Jag har gått igenom alla breven. Jag har ringt upp en efter en. Så romantiskt! Va? Du menar alltså att du har träffat över 2800 kvinnor? Jag har betat av en efter en. Helt otroligt! Va? Men har du träffat din drömtjej nu då? Dröm och dröm. Jag är ju gift sedan flera år tillbaka. Så det här är bara ett litet sidoprojekt, så att säga. Åh, oh, det är inte klokt så vackert. Det är ju så härligt med bästa prassel. Nästa vecka, då är vi tillbaka igen med ännu flera bönder och ännu mera kärlek. Missa inte det! Du, Linda, nu när du ändå är här, vill du följa med hem och dreja? Dreja? Det är inte klokt. Du vet minsann hur man sätter en kvinna i sysselsättning.